Så, tisdag, 7:15. Jag har packat min ryggsäck. Jag ska fixa med min midjeväska nu. Jag har ju gått över till en större. Där sätter vi den. Den är klar. De ska ner i midjeväskan. Jag ska ha pappershanddukar i midjeväskan också. Ska vi in här i störskubben. Här har vi rakt fram. Fan. Jag är bra. Det här är borttagningsgejsemöjs till nagellacket som jag ramlar ner på. Jag har kommit på en... Detta ska jag lägga ner i midjeväskan. Jag ska fixa med mina strumpor. Det är så att jag har ett par vinterkängor här. Jag ska kolla också hur kallt det är ute. Jag tar på mig strumpor. Sen lägger jag korta strumpor vid tårna under strumporna. Det låter, alltså. Men det är för att... Oh my god. Det är för att när jag går med mina vinterskor, vad det nu är för något, när de viker sig, de är så långa i och med att jag köpte dem på Harry, så gör det ont när de viker sig jämt till vid tårna. Det gör så jäkla ont. Så jag kan inte vika, jag kan inte gå med dem en längre bit. Men jag provar här hemma med den situationen. Jag ska ta på mig det nu. Ta på mig skorna. Känna efter. Ta tid med det. Och sen kommer jag gå med det. Fram tills jag ska gå. Så är det bara att hoppa i skorna helt enkelt. Så det ska jag mecka med lite nu helt enkelt. Och jag vet hur jag ska göra. Jag har liksom kommit med att snitsa lite sådär. Men det är det jag ska göra allra först. Jag ska kolla badrummet också. Jag måste ju gå på toaletten naturligtvis. Men så jag inte blötar ner mina strumpor i onödan. Det är jättekorkat överlag. Så jag tänkte så att torka av lite lätt. Jag kan ta det med inneskorna där. Så... Jag är snövlig. Jag är inte sjuk eller någonting sånt. Det är bara det att här är kallt. I övriga lägenheten är det varmt. Så att det blir som kontrast. Och sen är jag lite stressad för att jag hade problem med magen i morse. Jag fick sitta en kvart på toaletten och kämpa. Och alltså liksom, ja. Nu ska jag mecka med lite med midjeväskan, lite med mina fötter. Så jag återkommer när jag återkommer under dagen helt enkelt. Så 8:45. Jag ska föra över pengar till bussen. Jag har packat ombyte också. Det glömde jag ju. Naturligtvis. Jag ska föra mitt hår. Jag ska in om mitt förråd och så hämta jackan. Jag tänkte jag gör det nu. Men jag vill få på mig BH och... Och jag inte, eller nej, jag får nästan ta det när jag ska gå. Jag får nästan göra det istället. För då får jag på mig mina skor och allting. Jag vill bara ta jackan, låsa, stänga och jag får göra så. Jag vet inte om jag går ner för trapporna för jag är jättekonstigt varm. Ching chong ballong. Men jag ska fixa till mitt hår, jag ska fixa... med pengar helt enkelt. Så jag kommer härifrån. Ändrade planer. Det blir inte alltid som man har tänkt sig. Klockan är 9:13. Så snart kvart över. Jag fick en ångestattack. Jag kunde inte sluta gråta. Jag gråter... Jag känner ingen ånger jämt till situationen. Så det är ju ändå rätt skönt. Som jag kanske gör det senare ikväll. Jag ska ta fram mat nu också faktiskt. Jag är ändå uppe i... Nej, men jag kunde inte. Jag fick som... prestationsångest. Jämt till ditt och datt. Så jag kunde inte åka ner.
Så det kan bli så att jag tar ut semester nästa vecka. Jämt till ditt och datt. Men ändå är på kompassen på onsdagen. Ändå, det har ju inte de med att göra. Och jag behöver ju inte kanske gå precis vid ditt och datt. Det heller genom den genvägen och sådana grejer ju. Jag har skickat till hon på kompassen att hon ska ringa under dagen. Hoppas att hon kan göra det. Jag vill att hon gör det. Jag vill prata med henne om situationen om ditt och datt. För nu har jag ändå varit ett tag. Jag har försökt. Jag har tagit en paus jämte till vecka 44 och blev 45. Det var inte tänkt. Sen var jag där i tisdags förra veckan och då kände jag mig så pressad. Och jag kan ingenting om färg. Jag kan, ska vi säga här, jag kan ingenting när det gäller den typ av världen jämt till färgrelaterat med pennor och allt vad det nu innebär eller handarbete egentligen. Och sen vill de inte att man ska fastna i heller, för att om jag då fastnar till exempel i den situationen med att jag vill bara sitta och sticka till exempel, det kan jag faktiskt göra och bara gör det dagarna i ända, nu är jag bara där en gång i veckan, men liksom de vill ändå att man ska prova i olika saker. Jag vill prova i olika saker. Jag vill veta vad jag... Det var någon färg. Man skulle... Det var nästan lite så som... vattenfärg. Fast någon annan finare färg. Det är liksom inte 25 kronors färg vi pratar om. Detta kostar liksom... Och den här, där ska man liksom ta, man blötar färg med vatten, för att, alltså det är så som vattenfärg. Och så skulle man ta rätt mycket färg och måla på pappret och sen skulle man ta vatten och dra ut det för att det skulle bli någonting. Och jag förstod inte situationen, jag kände liksom bara... Detta ger mig liksom ingenting. Om jag vill måla så vill jag ha färg. Jag vill liksom, alltså, det är sådana som finns i Tuberg. Sånt, jag vill inte bara leka med vatten. Alltså, det gynnar mig inte alls. Och det gjorde jag innan vecka 44 där. Och nu för veckan. Förra veckan så ville hon att jag skulle göra det igen. Och jag kan inte känna någon till någon connection till den här typ av... vad heter det? Hur man jobbar med färgen. Jag kunde inte relatera till den. Det gick inte. Och ändå så ville de att jag skulle göra det igen. Jag kan inte förstå. Nu har jag provat en gång. Jag sitter och gråter under tiden jag gör det här. För jag fattar liksom inte situationen. Och förra gången. Förra veckan. Så jag satt och ritade. Jag tog olika... saker som jag kunde rita av på pappret som blev liksom olika. Det var någon som var oval, det var någon som var rund, alltså lite så. Och så gjorde jag det i varandra. Och sen sudde jag bort några linjer och så, ja men liksom, det var någonting jag kunde relatera till. Det är någonting jag kan sitta och göra här fast jag gör det på med färg istället. Att jag måste köpa
färger, bra papper och alltså sådana grejer och sitta och dona med, seriöst. Jag måste hitta mallar också jämt till olika situationer så jag kan sitta och pyssla här. Som sagt, jag kan ju inte rita själv. Göra liksom några vykort, kort eller någonting, whatever. Jag vill jättegärna skicka vykort till släkten jämte till att jag skickar liksom efter jul och nyår och skriver liksom hoppas ni har haft en bra jul, glad fortsättning och alltså liksom så istället för god jul och gott nytt år och önskar liksom det är så och det skulle man kunna göra på eget förmåga om man nu hade kunnat rita liksom. Jag har runda cirkulära så att man skulle kunna göra en snögubbe eller någonting jämt till hjälp av det liksom. Absolut, men ja. Så att, yes. Men jag blir hemma idag. Jag kommer nog gråta mer eller mindre hela dagen som det ser ut just nu. Och när jag ringde ner så sa hur kan vi hjälpa dig med det här? Så sa jag kan inte sätta mig på bussen, jag bara gråter hela tiden. Det finns inte en möjlighet att komma ur lägenheten. Alltså liksom, det finns inte. Nej, det förstod hon ju. Att liksom, jag är inte den som är den, men det blippar sitt busskort bara för att jag måste. Då blir det ett tvång istället. Jag vill ju åka ner för att jag vill. För att liksom, för att jag vill. Seriöst. Jag kommer behålla kläderna på fram tills jag känner att jag vill ta mig en ny dusch jämte till situation. Kläderna sitter jävligt bra. Det enda jag behöver byta det är linnet bara. Men det skulle jag kunna göra. Glasögonen har jag precis putsat. Det blev lite mörkare ute. Ska det bli mer snö? Alltså, jag måste rulla upp. Det gör jag där. Den jag har 3 fönster. Ett där som är upprullat. Och de 2. Och sen är det balkongdörren där. Och sen har jag 1 till där. Solen har varit så låg. Så att jag har varit tvungen att ta ner den också. För att solen kommer här. Alltså precis vid den här arean. Och den är så skarp. Jag kan inte njuta av den när jag sitter där. Det finns inte. Och nu blev det extremt helt plötsligt. Vad händer nu? Ser ju ingenting. Nu har jag inga glasögon på mig heller. Ska vi se här. Musa. Åh, jag syns. Men jag måste ha dem nerrollade där i balkongdörren. Och den där. För annars kan jag inte se tv. Men jag tänkte så här, jag håller kläderna på mig. Jag har ju meckat med mina strumpor. Alltså jag skiter i det. I don't care, det känns konstigt. Ska vi se här, detta. Jag vet inte riktigt vad. Träningskläderna till ikväll. Och då startar vi. Och jag glömde starta. Hej, kan vi ta. Ett nytt gammalt linne startar vi här. Jag ska möblera om lite där också. Jag måste, mina leggings kommer inte bli torra till imorgon om jag inte möblerar om jämt till den här situationen. Så jag tänkte jag gör det nu också innan jag sätter mig och fixar med redigering här tänkte jag. Jag måste nu rulla upp för att kunna se. Men vi byter om sen. Och fixar med kläderna. För jag blir ju så lätt varm. Men nu ska vi se. Jag ska fixa med kläderna. Jag ska byta om. Jag har satt på elementet. Jag ska ta fram mat. Och det blir kotletter ikväll. Jag skulle behöva diska också. Men ja. Det är mycket man behöver göra här i världen. När man går hemma. Eller arg. Bor själv. Ja. Det har blivit... Åh gud, det har blivit imma invändet på mitt fönster. Jag har stängt av mitt element. Oh my god. Och sen när man vill ha det svalt om nätterna. Och jag måste nu torka av det.
hämta någonting. Vänta, jag hade ju där. Vänta, nu ska jag tänka. Den är ren. Den är ren. Eller något sån här. Då drar vi. Oh my god. Nej men seriöst. Detta var nog inte det bästa av det bästa jag har gjort. Alltså jag kommer ju behöva. Alltså nej jävlar. Det har blivit is invändat. Seriöst. Det har blivit. Nej, den har gått sönder. Ja, det är inte jag i alla fall. Alltså, den har blivit dyngsur. Så. Tjocktröjan. Jag ska sätta mig i soffan. Jag ska starta tvn om vi fallat. Men vad fan. Jag stänger igen. Sovrummet för att jag vill behålla värmen där inne. På grund av mina leggings. Då blir det att jag öppnar här. Jag vet inte hur många gånger jag har öppnat. Vad var det jag skulle ha här inne nu? Kommer jag inte ihåg vad det var. Jo, powerbank. Där är den. Jag är beredd på att jag måste ladda mina powerbanks. Vad är det idag? Tisdag, onsdag, torsdag eller fredag. I och med att jag kopplar ju till den här puckan. Och både när denna synkas till den andra telefonen jämt internet. Då blir knappar de mycket. Och sen blir det att den laddar inte. Alltså den laddar. Men den ligger bara och laddar. Det blir liksom inte uppladdat riktigt. Det bara liksom. I och med att det går så mycket. Batteri jämt till situationen. Detta skulle bara vara en liten uppdatering. Egentligen. Men det blev en väldigt lång uppdatering. Men jag har tagit fram kotlet. Jag avslutar. Jag väntar in hon på ditt och datt. Att hon ska ringa mig. Jag kan se om jag kan ta boken sen. När jag har redigerat. Jag har några redigeringar kvar på redigeringsappen. Som ligger och väntar. Och lite så faktiskt. Jag vet inte hur länge jag orkar stå ut med detta ljuset. Jag vet inte till att jag vill tända min lampa utöver. Men ja, men detta får bli dagen idag. Det blev inte som man tänker sig alltid. Och det är ju som sagt, för mig är det ditt och datt väldigt nytt fortfarande. Jag är där bara en gång i veckan. Så att jag, och sen nu är jag så extremt trött igen. Och jag kan inte hantera det riktigt. Och de vill att jag ska jobba och jag orkar inte använda min hjärna just nu. Och jag kommer väl att känna så alltid, tror jag. Jämt till den situationen kanske. För att jag är inte van vid den pressen. Det är det jag vill säga till hon på ditt och datt. Jag vill säga namnet nu när jag kan det. Men i alla fall, jag ska sätta mig och redigera. Vi ses när vi ses, så får ni ha en bra dag helt enkelt.